Okej. Okay. Reklamfilm för Polaroid. Ja. Mhm. Kolla. Okej. Okay. Nej, fy fan vad dåligt. Alltså, vi kan ju inte göra en reklamfilm för Polaroid genom att ta sönder dem. Alltså, vad tror att vi... Det är ju action, det är eftertanke, det är konsumtionssamhälle, det är allt möjligt. Alltså, den nya generationen har ju en helt annan relation till ägodelar än vad vi har. Men är du galen? Tror du att vi skulle ha ut det här på tv? Vi måste visa att Polaroid är bra. Ja. Att de håller. Vi kan ju inte visa att de går sönder. Och... Men det är väl klart att alla glasögon skulle gå sönder i en blender. Man kan ha dem på sig och se trevlig ut. Men hur kul är det? Jag fattar inte hur du tänkte, Måns. Nej, det var dumt.